Och jag, vi ska ha lite stumfilmspiano där att bestämma pianisten. Så det, vi ser när du kommer in nu här. Så, det här blir en jävla röra. Du kommer öppna dörren. Hon öppnar dörren och säger: Varsågoda. Du, vi lägger Ulla. Vi lägger in varsågoda nere efter, istället efter varna släktingar som kom oväntat kommer på besök. Ja. Där efter den kommer in. Ja. Ulla säger väl.